en bröstupplyftare. Vi ska göra ett bröstlyft. Så fint! Kan man göra ett maglyft? Jag har ju rätt matiga pattar. Kommer 20 pack. För 5 kronor. Oj. På eBay. Det kommer ju sköra skitont det här. Nej. Vi får zooma sen på resultatet. Då sätter man den här runt bröstvårt. Nej men seriöst. Ja, så här. Men det fastnar ju bara i håret. Det här du kan inte lyfta i håret. Det är ett bröstlyft. Ah! Ah! Det går. Om man ska göra bröstlyft så ska man nog faktiskt raka brösten innan. Okej, vi testar. Vad gjorde du? Kolla uppifrån. Det sitter ju 2 centimeter ifrån skinnet. Du har ju haft här elektroder. Men de satt ju också bara i luften. Ja. Vi sätter den ner på bröstvården, så. Nej, inte på! Jo, vänta. Det funkar inte heller, för mina hänger för långt ner. Nej, jag tror inte på dem här. Kommer du ihåg att du fick en gitarr av mig? Det har ont. Ja, det har ont. Drick nu lite. Nu tar vi en stänkare. De kostar 200 kronor från Lindex. Nu ska vi se om du går lyfta med dem där istället. Gör det ont? Ska det vara BH på dem där sen? Nej, det här är en BH. Men ni har för fan inte hår över hela jävla bröstet. Men jag vet inte hur man knäpper den. Om du bara håller ut lite en stund. Så! Jag sitter kvar. Släpp! Ja. Har jag sån här cleavage nu? Oh. Fan, man kan ju pattknulla mig. Ja. Har vi ihop dem ännu mer? Försäkta nu! Mm. Nej men det var väl ganska bra. Sitter den fast? Jag sa la. Det här tyckte jag om. Det här var en riktigt bra produkt. Men den var ju bra. Det här var bra. Ja. Du ser, Lindex. Ja. Ja. 5 jävla grodor eller grisar eller vad det var för någonting. Och de var jättesköna. Mm.